Hej, i den här videon så hade jag tänkt göra en haul-video. Och det är så att jag har varit på New Yorker och handlat väldigt, väldigt extremt mycket. Och ja, jag tänkte visa vad jag har köpt. Jag har även köpt en sak på Ikea som jag bara tänkte visa lite fort. Först så köpte jag de här ramarna på Ikea som ni kanske sett. Så det är så här helt vanliga enkla ramar. Det är så att jag vill komma i Dollar Style. Jättefint. 4 stycken sådana och de kostar 15 kronor styck. Sedan så var jag inne på... Jag vet inte vad det heter där jag köpte detta. Men det är en affär på Frölunda torg som säljer typ så här partysaker. Jag kommer inte ihåg vad det heter just nu. Där köpte jag ett hårnät som ser ut så här. Det är ett hårnät utan hål. För jag glömde mitt hårnät hemma när jag var där. Eller jag glömde det inte hemma. För jag packade ner det men det trillade ur. Det hade trillat ur och det låg hemma på golvet sen när jag kom hem. Så jag fick köpa ett nytt eftersom jag skulle vlogga då. Och då köpte jag det här. Och det är utan hål. Så det var jättesvårt för mig. För egentligen så brukar man ha sån här om man har kort hår. Eller om man har satt upp håret under och jag hade inga tofsar eller hårspännen med mig liksom. Eller utanpå ett hårnät med hål i. Så brukar man ha såna. Men jag fick det till att fungera i alla fall. Och jag köpte detta, det kostade typ 35 eller någonting sånt. Sedan inne på New Yorker köpte jag hur mycket kläder som helst. Alltså jag tror nästan aldrig jag köpt så här mycket kläder på samma gång. Alltså det är jättemycket kläder. Och då köpte jag den här först. Och jag tyckte den var så fin. Och pappa tyckte den passade så bra till mig. Så han tyckte också att jag skulle köpa den. Och då så är det så här lite troll. Så står det crazy hair, don't care. Alltså typ, vad säger man, galet hår, bryr mig inte. Alltså typ att man har galet hår, man bryr sig inte. Och det är typ i serien Trolls. Jag tror att det är en film eller någonting. Jag vet inte. Men jag tror det. Och den var jätteskön här inuti. Det är så här fleece inuti. Den kostade 400... Oj nej. Den kostade 179 och jag tog storlek XS. Och ja, det är en så här långärmad. Den är så här, går precis till byxkanten. Så den är inte så här kroppad, men den är inte full lång. Sedan så köpte jag en kjol som ser ut så här. Jag tyckte den här var jättesnygg. Den är rosa med små svarta hjärtan på. Och jag valde en storlek XS och den kostade 99 kronor. Så det var väldigt billigt tyckte jag för den här. Så ser den ut och jag tyckte den var jättefin. Och jag tänkte att den blir nog fin till våren och sommaren. För den är inte jättetunn. Den är ganska tjock faktiskt. Så den är nog ganska bra till våren tror jag. Sedan så köpte jag 2 stycken klänningar. Och vi kan börja med den här. Den ser ut så här. Så ser den ut. Jättefin. Och bak i ryggen så ser den ut så här. Och ni kommer säkert se mig ha på mig dessa kläderna jättemycket. Så jag provar dem inte på nu. Plus att jag provade dem på mig i Göteborgsvloggen. Och jag kan länka den vloggen nedanför så kan ni kolla på den om ni vill se hur kläderna sitter på. Jag tror dock inte att jag testade denna där. För jag vill inte ta med så alla saker jag testade. Jag vill inte ta med alla saker som jag köpte. Så därför tog jag inte med när jag testade denna. För att det känns som att då blir inte halvvideon rolig alls. Så ja, den här köpte jag. Ser ut så. Och vad kostade den? Jag tror jag tog bort prislappen. Den här kostade 99 kronor. Och det tyckte jag var väldigt billigt för den här klänningen. Ni kan se mönstret lite. Och jag tog den i storlek XS. Och det är liksom min normala storlek. Så att det var inget konstigt med de storlekarna. Sedan så tog jag den här i S. För den fanns inte i XS. Men den är lite stor dock. Men den får vara det. Den ser ut så här. Jättefin. Den kostade 199. Så den kostade 200 kan man väl säga. Jag ska se, jag ska knäppa de här knapparna. Så ska ni få se lite bättre hur den ser ut. Så. Och så ser den ut. Så bak i ryggen så är det så här. Lite öppet bak i ryggen. En jättefin sommarklänning tycker jag. Sista saken jag köpte var en jacka. Och den ser ut så här. Den är jättefin. Så är det lite så här typ text på
ärmarna. Jag vet inte riktigt vad det står. Sleep all day. Dance all night. Okej, typ sov hela dagen, dansa hela natten. Och så är det en luva på. Och det är typ en skinnjacka. Och den kostade 499, tog storlek S. Och det här var den sista. Så jag vet inte om de får in den igen eller så. Men jag tog den sista i alla fall. Och så här ser den ut. Och det var tur att det fanns en storlek S då. För en större storlek hade jag nog kanske inte kunnat ha. Jag vet inte om jag skulle kunna ha mindre heller. Så det var bra att det fanns just storlek small. Sedan så står det... Här står det better than yesterday. Alltså bättre än igår. Stod det på den här men. Och här bak ser den ut så här. Alltså den är så snygg. Jag vet inte hur man riktigt ska visa för att det ska synas så bra. Men det står glitter här. Så står det sweet Katy. Sen står det fashion här nere. Och här så står det better than yesterday. Här uppe också är det så här läppstift och lite så på den. Jag tyckte den var jättesnygg. Och det var det jag köpte när jag var i Göteborg. Och jag hoppas verkligen ni tyckte om den här videon. Och ni får jättegärna kommentera vilket av klädesplaggen ni tyckte var finast. För det hade varit jättekul att veta. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hej då!